Vi har också ett annat spännande projekt här med oss. Vi har Masoud som jobbar för ABF i Stockholm. Och du berättade tidigare under träffen att det är väldigt mycket som är på gång nu under 2013. Så vi blir lite nyfiken. Vad händer det här sista året i Digidel? Ja, vi kommer att fortsätta arbeta kring Digidel som vi har gjort från starten. Och vi kommer att erbjuda medborgarna i Stockholm avgiftsfri datainstruktion som vi döpte det Digidel-kurser. Och det gäller i stort sett både i förorterna och in i stan. Så de är helt gratis, era kurser? Ja, kurserna är 9 timmar och det är avgiftsfria. Det är en anmälningsavgift på administrativa 150 kronor. Det är 9 timmar och det kommer vi göra i samarbete med flera aktörer. Vi kommer att samarbeta med biblioteken, med kommunen. Och nyligen har vi haft möte med Järvaandan som är en aktör i Västerort, Järvaområdet. Där kommer vi samarbeta både med ideella föreningar och även med näringslivet. Hur lyckas ni få ihop de här samarbetena? Ja, men det här är en problematik som gäller för alla. Vi ska minska antal befolkning som står utanför den digitala. Och det kräver en samarbete och utan samarbete kan vi inte nå det mål som vi har. Och då är det jätteviktigt. Och vi har lyckats samarbeta med biblioteken. I samarbete med biblioteken kommer vi ha sådana tematräffar och öppet hus där vi hjälper medborgarna att få information kring den digitala klyftan. Sen vi leder dem till de här kurserna som jag nämnde. Det är samma sak med kommunen. I Rinkeby, i Kista, kommer vi samarbeta med kommunen där medborgarkontoret i Rinkeby, kommunen i Kista, hjälper till för att sprida information. Så det kommer vi fortsätta arbeta under 2013. Det låter jättespännande. Mm. Har du något tips till om man tycker att det verkar väldigt spännande med att ni anordnar fria kurser till andra ute i landet? Vad skulle det vara? Ja, börja samarbeta, börja snacka med andra aktörer och biblioteken är en jätteviktig samarbetspartner som man kan använda den fysiska rummet plus de kontakterna som man har vid disken. Personalen är ofta hjälpsam. Sen är det någonting annat som vi kommer att göra under våren 2013. Det är ett forum som vi har i Rinkeby som heter Demokratiforum. Där årets tema är medborgarskap och arbete. Där vi kommer att ta upp även den digitala klyftan. Vi kommer att ha roll-up från Digidel och även lite informationsblad och diskussion. Hur ser det ut i den fronten? Ja, tack så mycket. Lycka till där också. Tack.